Välkommen tillbaka. Eh, Det är jag som heter Nick Agriam. Jag eh, ska gå igenom ekvationssystem, att lösa ekonsystemet genom att använda additionsmetoden då. Den här gången. Så ja, ah, häng med. okej, okay, Additionsmetoden i er bok så har de uh, listat tre steg som ni ska göra eller vad den innebär. Eh, hur algoritmen helt algori algoritmen ska ni göra. Men innan jag sätter in den, på engelska, additionsmetoden heter elimination uh, method. Eh, vad det innebär, eh, om du sportar så man måste eliminera sina, sina uh, konkurrens, Eh. Så det gör man. Så elimina, elimination, det betyder att du ska se till... Uh, I den här bemärkelsen Och då IS... Um, metoden då, du ska se till att du ska få bort en av variablerna på något sätt. De ska vara bli noll. Och det kan man göra det genom att en variabel en av variablerna ska ha exakt samma eh, siffra framför sig eller konstant koefficient framför sig. Eh, men eh, olika tecknet då, Så plus och minus betyder det. Som ni ser här nu, vi har en ekon här, eller ekonsystem, ekon -system. Den trean där är positiv i ettan där, som ni ser kanske. Men i tvåan, det blev det är negativ 3, så positiv 3 och negativ 3 de är exakt äh, motsatta då. Eh, Men exakt samma siffra. Och då när man adderar den, därför den heter Adhansmata, när man den, då blir det 0. Så ni har bara x att ta hand om, kan man säga. Och här är steget, multiplicera den ena eller båda ekohonerna med lämpliga tal så att koefficienterna framför den ena variabeln blir motsatta tal. Och sen Addera ekohonerna ledvis, okay. det är eh, vertikal eh, addition om man säger så. Då får du en ekohon med en variabel, lös ekohonen. Lösningen till ekonen sätts in i någon av de ursprungliga ekohonerna som därefter löses. De där är tre steg. Så i skillnad med, äh, med substitutionsmetoden, ähm, att ni måste lösa ut och ersätta, här behöver ni inte lösa ut någonting. Se till bara att äh, de blir lika, samma siffra, men motsatta tecknet. Ska vi prova den här nu då? Om man tänker på den här nu, jag här, om jag adderar den här nu då så får jag att den här blir noll. Så har jag 6x är lika med 30. Så dividerar man med 6 dividerar man med 6. Så x ska vara 5. Sen ska vi sätta in eh, värde på x till en av dem. Så det enklaste det finns ingen enklaste värde på x. Jag använder ettan. skriver jag där. 2 multiplicerar med 5. Där har vi med 3i. Eller lika med i ska det vara. 6 Så minus 10 där. Minus 10 där. Den är 0. Så 3i. Eller lika med 6. Det vill där med 3. Så har vi i eller lika med. 2. Så vår lösning på den här är 5 och... Nej! x är lika med 5, förlåt, y är lika med 2. Vi provar om vi kan hitta någonting som är lite mer komplicerat. Okej, okay, här är det nu. Ser ni att x och uh, y, allihopa har olika siffror. då. Jag ska kolla om jag kan ha lite tjockare Penna. Jag märkte att det var inte så tjockt där. Eh, vad kan man göra? Multiplicera den ena eller båda ekvationerna med lämpliga tal, säger den. Så om jag ska göra... Eh, om jag ska göra så här, att jag ska multiplicera den med jag vill göra e till 0. För mig det enklaste. Så jag ska multiplicera det med 2. Så det blir 6 då. Och 2 multiplicerar jag med 3. Men jag ska ha motsatta tecken. Så jag måste ha att göra med negativ 3. Så om tittar här nu så har vi 22x. Plus 6 i är lika med 6. Sen har vi negativ 15x minus 6y är lika med negativ 3. Den här är noll så har vi vad blir det? 7x är lika med 3. Det är med 7x är, är lika med 3 sjundedelar. Så ni kan sätta in x-värde till vilket som, eh, till exempel vi använder ettan då, så har vi, jag använder ettan, säger jag, 11x plus 3i är lika med 3. 11 multiplicerar med 3 hundradelar, adderar det med 3i är lika med 3. För att det ska vara inte så krånligt som jag alla med 7 så har jag 33. De tar varandra där så har jag 21 i. Eller lika med 21. Och då sätter jag det här med 33. Här är 21 i. Eller lika med. Vad blir det där? 33. Minus 21. Vad blir det? 2. 12. Negativ 12. Det där har vi varit 21. Det där har vi varit 21. Så I är det Om vi tar med 3. Om vi tar med 3. Så får vi ett negativt 4 sjunde Så vi har lösning som är x som är tre sjundedelar och y som är negativ fyra sjundedelar. Jag har tänkt att visa till er att om även om x som jag bestämmer, det är lite svårare, men om jag bestämmer ändå, jag är så envis, så bestämmer jag att jag ska ta bort x istället. Där. Jag ska, visa, äh, jag ska visa. Jag har sådana några elever som är jätte envisa ibland. Så, vill jag göra det, så jag måste multiplicera den här med 5. Och den här med negativ 11. Som sagt, det är lite större siffra. Men om vi, vi multiplicerar in den nu, så 55x adderar vi med 15 i. vi med. är det lika med 15. Och Vi har negativ 55x. Och vi multiplicerar negativ 11. Sen negativ 22 i. Är Det Okej. Okay. är det lika med negativ 11. Så den här är 0 nu. Som ni ser här så har jag negativ 7 i är lika med 4. Dividerar jag det med negativ 7, negativ sju. så får jag redan i är lika med negativ 4 sjundedelar. Om vi går vidare, då, äh, om, vi, om ni går vidare så hittar ni naturligtvis x som är som vi har fått här, tre delar. Men som ni har, som ni har uh, sett nu, det spelar ingen roll vad ni vill eliminera eller eh, få bort på något sätt. Så länge det gör rätt så det blir det likadant. Lycka till med eh, uppgifterna nu då. Jag ska göra video på dem också. Och, titta gärna om ni vill.